Fynfokus.com. Martin Hansell sitter med Samir som kom trea i helgens tävlingar i Askim utanför Oslo i Norge. Ja. Så, för det första grattis. Vad har du för tankar om helgens resultat? Placeringsmässigt så är jag faktiskt väldigt nöjd. Komma tre efter Höglund och Mats Ljung, det skäms jag inte över alls. Men det är väl formen då som jag tycker att jag missar ganska mycket faktiskt i laddningen. Och var fruktansvärt slet tycker jag. Fettmässigt och så var helt okej i form liksom. Det var ränder där det ska vara ränder och var ganska hård, men fick inte till någon ordentlig fyllning utan ja, kom in slät helt enkelt. Vad specifikt gjorde att du trodde att du orsakade att du kom in slät? I mitt fall så har jag ganska tjock hud, så det jag behöver är antingen en helt vätsketömd hud eller så fruktansvärt mycket tryck och mat i musklerna att det spränger igenom huden då. Och det jag gjorde fel just för Norge på det sättet som jag körde då, det var att jag åt helt enkelt och drack helt enkelt för lite. Det såg bättre och bättre ut ju längre dagen gick, och på prisutdelningen så såg det ganska bra ut. Och sen efteråt blev det bara bättre och bättre. Men som sagt, jag tog ju bort saltet och sen när jag började salta för sent och började dricka för lite och åt för lite helt enkelt. Så det var det som gick fel. De här, som du säger, felen, följde du planen eller ändrade du allt eftersom i sista stund och därför det blev knas? Nej, jag följde planen. Det var bara det att den var lite fel från början. Jag tänkte att äter jag inte så mycket så kanske jag kommer in torr och så lite sämre tryck. Men eftersom jag hade tömt hela kroppen på salt och vatten så fanns inget tryck alls i musklerna helt enkelt. Så började jag fylla efter invägningen, och då hade jag ju liksom bara den natten på mig att fylla då. Så det tog ett tag innan det kom in i musklerna. Jag trodde det skulle gå lite snabbare. Vad skulle ha krävts denna dag för att du skulle stå högst upp på pallen? Med samma motståndare? Ja, rent fysikmässigt så tror jag kan matcha både Ljung och Höglund. Men det är hårdhet ändå. Dels så var lika hård sen lika torr. Höglund är ju extrem, han går ju runt i tävlingsform året runt. Så han vet ju, när han åker till en tävling så vet ju han i princip hur han kommer se ut. Och det går ju aldrig fel. Så att man får liksom försöka komma in i Höglunds form. Då kanske jag kan rå på dem. Med tanke på SM kommande helg, gjorde du någon speciell laddning här inför Oslo för att du skulle kunna toppa dig till SM:et nu helgen? Ja. Utan jag körde på så som jag trodde att jag skulle köra till SM också. Men nu har jag ändrat det, för jag kommer inte köra så som jag gjorde i Norge till SM, utan jag har fått lite tips av Christian och Matt. Så kommer jag testa det, så får jag se hur det går. Hur återstår efter tävlingen? Vågar du skräpa på lite grann så att säga på vägen hem? Ja, det blev ganska mycket skräp. Jag åt ju ganska mycket mat under hela dagen för att försöka få upp trycket, men det tog ju sin tid. Och sen på vägen hem, det var en jävla resa hem. Vi åkte förbi först Oslo, lämnade min bror, och sen så åkte vi tillbaka till Uddevalla. Och så vi var väl i Uddevalla vid 12-tiden och då blev det en jävla massa mat på McDonalds. Och sen kom jag hem och så fortsatte jag ville äta ganska mycket hemma också innan jag somnade faktiskt. Vägde du dig på kvällen? Dagen efter vägde jag mig och hade väl gått upp 3 kilo sen invägningen, men det är inte så mycket ändå tycker jag. Det är väldigt amatörmässigt skulle jag säga. Ja, verkligen. Så det, men jag vägde nog mer på 2 dagar efteråt faktiskt, när vätskan hade satt sig och så. Vi har SM nu på söndag för din del antaget. Det blir minus 80 sägs väl vara en av de vassare klasserna, om inte den vassaste. Har du någon koll på dina motståndare? Ja, jag har ganska bra koll på allihopa faktiskt. Och det är bra klass. Alltså ta sig till final kommer bli svårt i den klassen. Och det är ändå 6 stycken som går vidare. Och sen vet man ju inte hur mycket de som inte har varit lika bra har förbättrat sig. Jag menar, det är vad som helst kan hända sen sist de tävlar. Och det gäller ju även åt andra hållet också. Men på pappret så är ju
fem stycken tror jag SM-vinnare sen tidigare och några Lucia-pokalen vinnare och en del veteraner som kan sin sak då, som vet hur man ska komma in i bra form varje gång. Så det blir tufft, det blir det faktiskt. Om vi förutsätter att alla kommer i form där, har du någon topp tre du skulle kunna spå? Om jag också kommer i form? Du är också en av dem, ja. Ja, om jag kommer in i den formen som jag vill komma in i form så har jag i alla fall pallplats. Sen utan någon nämnvärd ordning så ställer Sackavan upp så har jag han också pallplats antagligen. Och Kvarnhammar är farlig, Kastra är farlig också, det är jättesvårt. Sen nu även de gamla Dorby och Lee och ja, det är ju egentligen juniorerna då, som jag inte vet sådär jättemycket om. Men topp tre är jättesvårt att säga, det är... Som sagt, alla är jättebra och det beror helt och hållet på formen. Och... Faktiskt, det är jättesvårt att säga. Vad tror du har för styrkor mot de här grabbarna som nu är meriterade och duktiga? Jag har ganska komplett fysik, ganska symmetrisk. Nu har jag ju inte kört ben så mycket i år så att jag har fått upp överkroppen. Då. Så jag skulle vilja säga att väger jag in under 80 så har jag ju... Jag fyller ut muskelmässigt väldigt bra också, så det är... Symmetri och massa, så det är bra flex och så. Är det något som du tycker att du behöver bättra på? Ja, det är formen då, att den sitter och att den sitter varje gång man tävlar så att man inte behöver vara... Nu är man ju lite orolig att man ska misslyckas med formen och även orolig att man inte ska väga in i 80 och det är väl det. Har du någon särskild motståndare eller de här grabbarna som du vill, eller en särskild eller några stycken som du vill slå? Jag vill ju slå allihopa egentligen, men jag har inget personligt mot någon, så det är så sätt så vill jag ju slå allihopa bara rent fysikmässigt. Blir det något problem med vikten tror du till fredagens invägning? Jag vet att förra året så var det snöpligt, du vägde över bara några hundra gram och ja. Hur blir det i år? Jag vägde in på 79 blankt i Norge. Då hade jag visserligen kört keto. Jag kommer inte köra keto nu sista veckan utan jag kör lite annorlunda. Vikten idag i morse var precis likadan som för lika många dagar innan invägningen i Norge då. Så det ska inte vara några problem, men man vet ju aldrig. Och sen vet man inte om deras vågar är kalibrerade med varandra. Men vikten ska inte vara några problem och det mesta går om man vill. Bara jag vet om det innan, att jag behöver liksom köra lite hårdare. Så. Anser du dig själv vara bättre fysiskt det här året än förra året? Ja, absolut. Överkroppen har ju kommit ikapp benen då, eller benen har blivit mindre. Både viktmässigt och storleksmässigt så jag har ju fått chansen att bygga upp överkroppen lite mer. Så att jag är ju framförallt mer symmetrisk och formen är, jag tycker formen är bättre, alltså rent fettmässigt. Sen så ska man ju bara få till det sista med laddningen och tömning och sånt och fyllning. Så det är... Men ja, klart bättre än förra året faktiskt. Ja, vikten avslöjar väl också nästan att du borde vara i bättre form än förra året. Ja, och, sen vet man ju inte hur mycket vikt det är från benen jag har tappat då, eftersom jag inte har kört ben. Men jo, bättre form är jag absolut. På scenen då, vilka poser skulle bli dina styrkor? Side chest gillar jag. Sen tricepsposen, den är ju, alltså det är en pose jag inte gillar att sätta för jag tycker den är svår att sätta, men ränderna är ju där i triceps så det är ju en styrka i sig så också. Sen så är det front lat spread, när jag är, alltså om jag är riktigt torr och så är den ja, bra. Men jag tycker det är, de flesta är bra, det är faktiskt.